han har mikrofonen. Jag vet. Ska få hyllorna upp, du ska komma ut här ska ni. Gott att du ser den nu. Ja. Tar jag och dör, som du älskar, så släppnar jag sig. Myrken ger dig så klackan att du missar alla luften i lukan. Och att myrken blir bara tinkre och tinkre. Och att detta blir att myrken så tom att du faktiskt kommer undan dig. Det länge sig lyckas du köpa man i den som tar jag och släppnar dig. Så om onkel tvättar en risestor en stein efter, läkar jag när man i den. Så blir han lidjant. Han blir lidjant in till öll megin kröst utren. Suga utren. Ogsje ett. Han blir lidjant in till tu finner dig av hos du kan slita. Om du röna flita han i egnu när det hjälper sig. Du stannar med så stor dörr att du missar bara vad nivet är efter. Och så missar du luft, megin och myrsket kommer efter. Du måste börja han nio. Petter fyller Petter. Men du regnar på samband vid en av er som inte är så som på minnesdana. Ett vän av tog. Kommer kanske en överskull ut till ljusklämmen. Inne med en rivnar. Rivnar som tog hur bara spyrer. Mer och mer ljus kommer in. Och drar en större och större rivn. Att man länkar tog av bardeen vid steinen. Har man tog värna som är över borsen. När som tog vi er bursa fram. Vär nere är en för myrska. Vans livet. Spunning är bara om tog är stans. Ja.